Ja, jag är ledsen för det där, Mickis. Ja. Ja. Den är verkligen jättetrasig också. Det gick lite snabbt. Det där var ju pengar i sjön. Nej, det är ju... Alltså, de är inte i sjön. De ligger ju där. Ja, de är trasiga. Ja, exakt. Eldat lite bara. Ja. Du, jag skulle vilja fråga våra kära tittare. Ja. Det har blivit så här. Liksom det är dubbelglas och så har det blivit så där på insidan. Det går inte att öppna. Någon som har något tips? För det är lite störigt. Ja, det är Mickis, vi har ju firat 10 år igår. Mm. Hur känns det? så sjukt. Eller hur? Mysigt ändå. Bra jobbat. 10 år. Ja, sen jag var 23. Ja, Du var 26. Så sjukt. sjukt att vi har klarat det så länge. Får vi se om vi klarar det 10 år till. Exakt. Ja. Och nu vill jag ha er hjälp här. Eller Vi ska ha hjälp. vi ska ha er hjälp. Nu är det så att jag har dragit på mig mitt skilsmässoskägg. Kan vi Och köra jag- någon det- omröstning om det det ska vara kvar enda- eller inte? Det enda jag hade önskat mig i 10-årspresent Ja. var ju att du rakade dig. Så varje gång du kom ner för trappan så tänkte jag ju så här, nu har det hänt. Jag tänkte även i morse. Ja, Men så är det. Jag tyckte vi sa i januari. ja, fast jag har Och så ångrat gjorde du mig. en omröstning på din Instagram också. Ja, men jag om såg det var inte bra. riktigt vad det var. Men det är Ja, skitsamma. 51% ville att jag skulle ha kvar skägg. Ja, men vet du? Jag bryr mig egentligen inte om vad alla andra tycker. För det är jag Jag som bryr lever med mig dig. om vad ni tycker. Ja, men jag lever med Ja, men dig. ni är viktiga för mig. Viktigare än vad jag är. Jag älskar er. Vad tycker du om skägget? Ska jag ha kvar det eller inte? Idag, Mickis, Ja, har vi ju riktigt spännande saker på G. exakt. Vi ska köra det stora bänkskivetestet. Exakt. Och det här är ju liksom våra kandidater nu lite som vi har fått hem. Ja. Det är ju inte helt, vi kanske inte har valt alla färger. Så. Men vi har ju en gemensam favorit. Det har vi. Ja. Okej, då har vi den här Super White. Ja. Då ska vi se vad det står om den då. Du har 3 olika grupper. Ja, det är äkta vara. Naturmaterial. Ja. Direkt från berggrunden. Ja. Det är betydligt hårdare och tätare i sin struktur jämfört med all annan natursten. Så det är det kvartsit? Det är kvartsit. Ja. Så det måste vara den, Super White. Och sen, nu ska vi se, den också tror jag. Ja. Och den. Förlåt, jag ska peka. Den. Ja. Vad heter den? Madre Perola. Ja. Och kvartsit är Jador. Den. Shadow. Ja. Nej, nej. Nu ska vi göra en grej. Det har blivit brutalt med iPadsen. Alltså det, Vad är det? Vad vill du ha hjälp med? Med vad? Det är djävulens verktyg. Ja, men det är de. Du har nog lagt dem i ordning här, tror jag. Det var inte meningen. Nej, men de ligger i ordning. Och sen har vi Nilo. Ja, som är... En granit. Ja. Och den här också... Valle! Nu får du ge dig. Och dra Nilo igen. Ja, det är en granit som har behandlats för att bli extremt motståndskraftig mot fläckar. Ja. Den tål också hög värme och är svår att repa. Vilket är låter bra. Det låter väldigt Det bra. låter bra. Sen har vi Carrara C. Det är ju en riktig Ja, marmoryta. det vet nog alla vad det är för något. Och det vet Det ju visste alla till och med att- jag. Ja, jo men marmor också vet jag ju sen tidigare, för jag hade vi hade ett bord i riktig marmor liksom, eller vad man säger. Och det var ju så här, när någon kom över och kanske drack en kaffe eller vatten och bara ställde ner, man var så här, nej! Alltså för att det blev fläckar direkt. Ja. Och det går ju liksom inte att ha i ett kök, känner jag. Nej, inte utan att vara riktigt jävla förbannad. Nej men hela tiden. hur ska du, alltså någon gång kommer det ju på. Ja. Alltså till och med vatten gav ju fläckar. Ja, då köper man en ny, Mickis. Nej men det är så det funkar ja. alltså. Det är ju helt otroligt. Den sista då? Den sista. Det är, nu ska vi läsa, Taga. Ett kompositmaterial som tål hög värme och i princip omöjligt att få fläckar i. Väldigt motståndskraftigt mot repor. Det är ju Dekton då. Det är Dekton. Ja.
Och det är tillverkat material som innebär att alla skivor ser likadana ut. Och, så det blir inte så unikt liksom? Nej, men vet du? Man behöver inte vara så unik, känner jag. Nej. Inte med bänkskivor. Nej. Alltså jag tycker inte det. Nej, eller vad tycker du? Alltså... Nej, jag vet inte. Alltså jag tror inte om jag var i ett kök i ett hus och så gick jag in i ett annat kök i ett annat hus och den hade identisk men det är inte så att man bara säger, jaha okej, det är samma ådring. Ja. Alltså då ska man ju vara väldigt liksom för att se det. Ja, det ska man vara. Tycker jag. Men så här ser de ut då. Jag tycker många är fina, måste jag säga. Ja, alltså de växer på mig mer och mer. Sen har ju jag en favorit och när jag liksom har en favorit, när jag liksom så här, då finns det inget annat. Vill du berätta vad favoriten är då? Min favorit är ju Taga. Sen vet jag att Dekton har andra, alltså nu, den här färgen tycker jag är väldigt fin. Det jag kan vara lite nervös för med just den här färgen är att den kan bli lite rosa i vissa skimmer. Men de har ju andra nyanser vet jag. Någon som heter typ Arja. Vet jag också. Finns. Okay. Så det kan man ju kolla. Nu är det ju mer att vi ska kolla vilken typ sten eller material vi vill ha. Och då är det viktigt för oss att berätta att det här är ju från AO Marmor. Exakt. Vi hittar dem egentligen så här som inspiration på Instagram. Så ni går gärna in och följ AO Marmor om ni vill ha lite inspo till bänkskivor. Exakt. Och då har de också kvartsit.se. Okej. Då till det stora bänkskivetestet. Ja, det här är ju så har vi tagit fram en apotek. Julmust. Förlåt, heter det apotek-Arnes eller Nej, apotekarnes? Ja, vet du, det där det? är den stora frågan. Det kan ju inte vara apotek-Arnes, för då borde det ju vara ett mellanslag. Nej, eller? Borde det vara det? Ja, men apotek-Arnes. Apotek-Arnes. Eller jag, alltså vet jag är sämst på det. Ja. Men skitsamma. Apotekarnes julmust. Ja. Sen har vi tagit Icas skivade rödbetor. En citron. En ketchup. Och en så här omega-3 med citron. Ja, då tänkte vi fett och så är det syra fett. från citronen. Så det är fett och syra som verkar vara jobbigast för. Ja, och mycket färgämnen. Ja. Men först och främst, vilken tycker ni är finast? Det blir spännande här. Ja. Som sagt, Mickis favorit är ju den här rackaren. 100%. Jag hade ju tänkt att man skulle ha en mörkare rackare. Jag tycker inte den här är helt fel heller. Nej. Men jag gillar Dektons också. Det är lite skillnad på dem om man ser så här. Så ser ni också vilka som är matta och vilka som är glansiga. Och som sagt, jag har ju trott att jag är en matt person när det kommer till såna här saker. Men du är lite rysk, du vill ha lite gläns. Men på något sätt så vill jag, liksom, varje gång jag har sett någon glansig, även i typ badrum och så här, som våra vänner som har en glansig, alltså, då är jag ju så här, wow, det här är så fint. Så jag tror att jag måste ändra min inställning från matt till glansig. Och då är det ju viktigt. Det är lite dare to be bold. Ja, men det är ju viktigt då när man har glansiga typ såna här saker att resten inte får bli för ryskt då. Nej, om du tänker. Alltså så att då får det vara väldigt skandinaviskt eller liksom man får dra ner det lite. Ja. Okej, smeta på. Okej. Skär den där på. Jag tänker att det är också ett bra test. Ja, men man skär ju inte på bänkskivorna. Ja, men det kan... Ja, jag gör ju. Du gör ju det. Så det här behöver ju vara det ultimata Mickis-testet. Okej, jag är sämst på det här. Okej, jag kör bara på lite nu. Ja, men dundra på. Gör tydliga liksom högar med allting. Så att du ser vad det är. Vänta. Gud, vilket spännande test det här kommer bli. Eller hur? Det här är sjukt spännande. Ja. Det här är ju så för oss. Ja. Som är ungar och... Ja, 100%. För att å andra sidan ser det aldrig ut så här. Men det är ju inte långt ifrån. Om du har en helg utan mig. Ja, då kan det så kan det nog se ut så här. Ja. Men vilken tror du klarar sig sämst? Det är ju obviously, tycker jag. Ja, det tror jag. Marmorn. Vilken tror du klarar sig bäst? Dekton. Ja, jag tror också det. Men det ska vara spännande att se hur kvartsiten klarar sig. Ja, jag tycker det är spännande att se på det här som är lite mer matta materialet. Ja. Hur det klarar sig.
För att alltså dektonen, den kan man nästan se och känna tycker jag när jag häller ut de här grejerna. Alltså de liksom flyter ihop. Alltså du kan ju säkert filma, kolla lite här. Icke-porer liksom. Precis, det kommer liksom inte se det. Den blir som en bara en liksom boll. Ja. Alla blir det. Och det känns det som att flyter ut lite. precis, det flyter ut lite på de andra. Så att jag tror alltså det man ser, dektorn kommer vara alltså. All right, hur länge ska vi lämna det här nu då? Jag tror att vi ska ha det 4 timmar. 4 timmar? Då kör vi. Då åker vi iväg och hittar på något annat. Vi har väl lite playdates och lite sånt där. Ja, och så får vi komma tillbaka och se hur det blir. Alltså Sjukt det är ju så spännande. Åh gud vad roligt. Sjukt kul. Ja. Vilken dag det blev, Mickis. Ja. Alltså det har varit kaotiskt. Nej, det har det inte. Men det är så jävla mycket hela tiden. Varför gör man så mycket saker hela tiden? Kan man liksom inte bara säga, det är helg, vi chillar lite? Nej. Tydligen inte. Nej. Men det har ändå varit kul för barnen. Absolut, men det är fortfarande så här, suck. Men suck. Oavsett, Mickis, så ska det bli väldigt kul att se hur det har gått med vårt Det ska bänkskivetest. det. Alltså det ska bli så himla kul. Okej, gud vad spännande. Eller hur? Oj, nu stod julmusten. Okej, ska vi börja med... Jag tror faktiskt att det här går bort. Vi tar marmorn och vi tar dektorn sist. Så jag tycker vi går här borta ifrån. Okej. Men min iPad är redan död. Ja, vet du vad? Tur. För nu räcker det med iPad. Nej! Nu är det färdigt väl? Nu ska vi titta här. Ja, okej. Okej, nu... Jag tog lite Inte papper gå bort. först. Berätta vad du tar bort här eller? Nu tar jag bort... Vänta, nu ska vi se här. Går inte bort för den där. Här var det den där oljan. Nej, där var oljan. Citron, cola, ketchup. Och så tar vi den här. Den här måste ju lämna med. Ja, precis. Märken. ser. Man ska inte lämna en rödbeta. Nej, det ska man verkligen inte göra. Okej, så tänker jag att vi ändå kör med den här också. Precis. För det hade man ju gjort. Ja, man hade ju Det går gnuggat bra. sönder. Där den verkligen har legat liksom. Nej, det där. Vet ni vad? Vi klipper tills vi har tagit bort Ja, allt. för det här är kanske inte så. Det här tar tid. Vi kör också lite Ajax här. Ja, just för att liksom, så här, det hade man ju gjort hemma. hade man ju gjort hemma. Eller jag vet inte om man får ha det på ställe. Men det måste man ju få. Det är en universalspray. Det betyder att den får vara på allt. Eller hur? Eller hur? Jag har inte filmat den hur det ser ut. Hur ser det ut, Mickis? Jo, men jag tycker att många ser ju väldigt bra ut faktiskt. Ja. Marmor är ju körd. Skräll. Skräp. Men våra favoritsten är ju... Och nu ser jag i det här just att den ser lite rosa ut. Och det är det här jag menar med just den tagan. Ja. Jag vet ju att det finns en annan som heter typ Arje. Den är lite mer beige. Ja. Så jag måste kolla den också, men... Det får du göra. Nu kan du filma mig. All right, vi börjar här Vi borta. börjar med Super White. Jag tycker att den lämnar ju faktiskt lite. Den lämnar mycket. Ja, det gjorde den faktiskt. Och det är liksom så här, jag ser direkt rödbeta, den här oljan, Ja, citron och citron ja, och kolan. Ja. Och så att det är väldigt mycket fläckar. Den här, ja då, det är ju typ lite samma, fast den här är blank. Och jag tycker inte den lämnar så mycket fläckar alls. Nej. Jag tror att det har att göra med också att den här är matt. Säkert. Se om det speglar sig så. För det ska ju vara liksom lite samma. Ja. Och att det är en väldigt så här, vad ska man säga, en färg som Ja, är precis. lite förlåtande. Sen har vi en till som är lite matt, den är väl halvblank liksom Ja. den här. Den lämnar också märken på alla. Den ser man. Sen har vi Madre Perola. Och den lämnar ingen märke. Ja. Samma med Nilo, lämnar inte heller märke. Skulle inte jag säga. Nej. Marmorn. Den var ju dock kanske inte sämst, skulle inte jag säga. Alltså såhär, eller jo. Jo, jäklar. Här, för jag fick inte ens bort det här liksom. Nej. Alltså det här har liksom sjunkit in. Ser vi den? Ja, nu ser Fokus! Där, Ja. ser man det. det är liksom, även jag får typ, jag kan inte ens skrapa bort det, utan Nej. den har liksom Det har fastnat. frätt liksom. Ja. Och där ser man ju rödbetan liksom, man ser ju till och med strängarna i rödbetan.
Det gör man faktiskt. Ja. Vad kul. Och här har vi då Dekton. Ja. Man kan nästan tro att det här är reklam för Dekton, men det är det inte. Men alltså, ingenting. Och där kunde man även se, alltså när vi nu kom hem då efter de här timmarna, att på många av de här som jag lämnar märken så hade det ju flytit ut lite ju. Men medan på Dekton låg det fortfarande i sin lilla form. Ja, men 100% blir Dekton. Alltså det är ju ingenting att snacka om. Fast jag tycker ändå kvartiten är nice. De här som inte lämnar spår efter sig då. Ja, alltså då har vi Jador och Madre Ferola. Eller Nilo. Vad tycker ni som tittar? Vilka färger är finast? Ja, för nu är det ju så många olika här då. Så att det är något håll vi ska gå åt. Ja. Så jag är helt 100 på Dekton, så det kommer du är. bli det. Det är fortfarande samma. Det här är alltså 6 timmar senare och han skriker om hjälp på iPaden, så jag blir galen. Vad är det för fel? Jag vet inte. Kanske inte är fel, utan han är bara 5 år. Men det här var sjukt spännande tycker jag. Jättespännande. Nu ska vi ta ett snack med AO Marmor. Ja, det ska vi göra. Jag vill ha fler prover från Dekton. Ja. Det vill jag. Och nu börjar jag kolla färg, för nu tycker jag att vi har bestämt oss för den. Ja. Om inte någon Jag av hade er. ju sett framför sig att vi skulle åka och kolla på så här, en fabrik. Ja, Det hade varit sjukt. det hade varit jättekul. Men ja, imponerad av Dektonen faktiskt. Kul! Ja, verkligen. Ja, vad tycker ni om vårt test? Var det någonting vi missade? Någon råvara som vi skulle ha lagt på? Jag tänker också att vi skulle ha värmt en kastrull, du vet. Och ställt på. Ja, Fast så kanske marmorn hade liksom... Den hade ju verkligen gått sönder. det måste vi göra. Ja, för det känns kan man rätt. ju på... Och sen på kanske låta ungarna gå lös med en hammare. Ja, det också. Men det kommer de inte få göra i köket. Man vet Nej, aldrig. vi ska, hängslen och livrem kör vi liksom, Så är på det. stenen. Så är det. Ja. Hörrni, ha en fortsatt bra vecka. Ja. Sköt om er. Hej då! Hej då!